välkomna allihopa. Ni som har varit på Frams konserter här tidigare på teatern, ni vet ju det att det brukar vara ett speciellt tema för varje konsert. Tidigare har vi haft till exempel de olika Frammedlemmarnas egen barndom och ungdom. Vi har haft tema nu mer en gång, men då var det mer, ja, det var mer som en vanlig mumiekonsert. Men sen har vi haft tema kvinn till exempel. Och varje gång vi skrittar på ett nytt tema då, för en ny konsert, så vill alltid Fram ha samma tema som de hade gången före. För de är alltid väldigt nöjda med det de har gjort tidigare. Fram. Det tycker jag de är roligt, det ska vi inte ta ifrån. Men jag försökte ändå att övertyga dem om att det kanske inte är så lyckat att ha samma tema igen. För mycket av det roliga med sånt här tema är ju själva överraskningsmomentet, och det går man ju miste om på det här sättet. Och det insåg de väl till slut också. Så okej, vi är nu mer igen då. För de har tänkt vara kvinnor först då. Så får man inte vara kvinnor, då ska man vara nu. Jag tycker de längre sträcker sig inte deras fantasi. Så det fick vi också ur dem så småningom. Och satt ju och funderade där ganska länge på vad vi skulle ha för tema egentligen. Tills dess att någon fick då den här genialiska idén att hörni, vi kör tema ålderdom och död. Ja, sa vi. Vi kände ju direkt att det satt mitt i prickan. För det är alltid lika aktuellt och ja, roligt vet jag inte. Men det, egentligen så tycker jag inte att ni ska bry er om det är roligt eller ej. För det här med olika teman, det gör vi inte för er skull faktiskt. Utan det bästa för er hade nog varit om Fram bara kommit in här och sjungit sina sånger rätt upp och ner och sen gått hem. Sjunga är de duktiga på faktiskt, det gör de riktigt bra tycker jag faktiskt. Utan de här temana vi gör faktiskt mest för Frams egen skull. Jag tror det är viktigt att de i rollspel då, som man nästan kan kalla det här för, får bearbeta sitt komplicerade förhållande till ja, barndom, ungdomen, till kvinnor och ja, nu jag vet inte, men så det är därför, och det är där ni kommer in faktiskt, att få lyssna på dem helt enkelt, höra vad de har att berätta, för de vill ju att någon lyssnar på dem. Frammedlemmarna själva lyssnar inte på varandra, de har fullt upp med sig själva hela tiden. Många av er skrattar igenkännande där. Så är det faktiskt. Så det är där ni kommer in alltså. Så jag vill bara tacka er lite grann på förhand här för att ni offrar denna underbara lördags eftermiddag. Att komma in här och för ett ögonblick besöka Frams virtuella verklighet, tror jag man skulle kunna säga. Så välkomna allihop nu på ett studiebesök på vårdhemmet Vinterdis, avdelning E, där stora delar av Fram sedan en tid tillbaka bor. Kom igen, kom! Hej på er, jag heter Magnus. Jag brukade vara konferensier på era konserter förr i tiden. Jag vet inte om ni känner igen mig. Men nu har jag inte kommit hit för att vara konferensier förstås, utan snarare för att tala med er om lite allvarligare ting. Ni har väl sett hos i pastorn, så ni. Martin, vem har du med dig? Niklas, är inte ni i Spanien? Jo, men eftersom vi är 10-15 år yngre än ni och fortfarande klarar oss själva, så bor vi 10 månader av året på Costa del Sol i en stor villa nere vid stranden. Och vi spelar golf varje dag mellan 9 och 6. Ja, det är så skönt att slippa Sverige, jultomten och Lucia. Lucia? Skönt att slippa loket. Loket? Skönt att slippa knäckebröd och Kalles kaviar. Kalles kaviar, ja. Vi är så lyckliga. Förresten, vi kom med en liten blomma här till er, Johan. Det är inga brydda saker på min avdelning, men vad vi speciellt inte är blommor. Det är bara en liten kaktus. Oh ja, vi kanske kan ta den på balkongen. Ja, den kräver sig. Blommor ska skönas, dansas och glädas, att rensa ogräset för förfärligt. Men jag kan slippa om rosor och simma, för jag har hittat något här.
den står på min balkong. Alla i, alla i, alla i, alla i, alla i, alla i, alla i. En kväll är inne solljus, den växer utan fång. Alla i, alla i, alla i, alla i, alla i, alla i. Om någon där ser åt vad jag är och kör med fylla dricks, då tar jag fram min kaktus för en sticks och sticks. Från sin lilla hela kaktus, den står på min balkong. Alla i, alla i, alla i, alla i. Men det är länge sedan nu och jag tycker det finns all anledning för er att istället blicka framåt. För det kommer ett liv efter detta ganska så snart. Jag tycker det är jättetrevligt att vara gammal. Men det var rätt roligt att vara medelålders också. Även om det var jobbigt. Kommer ni ihåg hur vi hade det då? Gick hem från jobbet en tungdag kväll. Jag missade min buss och frugan gav mig själv. Stackars Ulf fick ta det alla på samma sätt. Att vara tuffen, det är inte lätt. Han har rätt. Det var gud att titta. Visa vad vi kan. Du är ju väldigt bas. Väldigt bas. Väldigt Johan. Ja då väl då. Du kan se. Wow. Hela luften finns av harmoni. Ingen som lin. Utan ful och alla glin. Vi tar paus från färsledin. Hade jouren i natt. Jag slet som ett djur. Vi förenas
varit jobbigt med alla krav från familjen och yrkeslivet. Men det slipper ni ju nu. Visst har ni det bra här på vinterisen då, va? Ja, de har det så bra, så. Det är klart när det saknar en kärring ibland. Och det vill jag lova. De är alldeles till sig så borde de åka gå förbi ett kjoltyp på gatan. Ja, i morse när jag tittade ut genom fönstret, då såg jag henne igen. Ja, ni skulle ha hört honom. Se så ledigt hon rör sig utan ens en käpp. Och säkert har hon riktiga tänder också. Nej, ja, jag skulle vilja träffa henne igen. I förrgår lämnade jag en promenad ner på stan. Då från ett bageri till en bedårande dam. Visst, hon var så söt och lätt och förde sig perfekt. Min pacemaker sa klick direkt, sa klick. Det surrade i skallen och min kropp är som deg. Jag tänkte nej för tusan, jag får inte vara fel. Jag lyfte den på hatten, låg och sa ganska fort: säg, får jag följa er till er bort? Och då sa hon: jada, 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 ging, ging, ging. Jada, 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 ging, ging, ging. Det var en helt förtrollande aftonstund. Och ingenting sa nej i hennes leende mun. Den sa jada. Hon sa hon hette Elsa och hon var pensionär. Hon brukade gå ut vid klockan tre sisådär. Och just idag så kände hon för promenad. För faktiskt var hon ganska glad. Faktiskt. Vi stannade på gatan utanför hennes dörr. Det pirrade i kroppen som det aldrig gjort förr. Då sa hon plötsligt: vill ni följa med mig upp? Jag bjuder gärna er på en kopp. Jag svara: jada, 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 ging, ging, ging. Jada, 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 ging, ging, ging. Mitt inre var i uppror, hjärnan löpte amok. Jag kände mig förvirrad, kunde inte vara klok. Jag sa jada. Vad hände sen? Vi satt oss i soffan och vi kramade stöm. Hon smekte mig på kinden, allting kändes så skön. Jo visst, så gav hon mig en kost med smak av vinen röd. I bröstet brann passionens glöd. Hon pussade mig igen och sa: jag tror nog du kan. Men jag skyndar dig, för snart så kommer kanske min man. Det hemska orden hjälpte snabbt i köttsiga drift. Jag ropar: herregud, är du gift? Och då sa hon: jada, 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 ging, ging, ging. Jada, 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 ging, ging, ging. Det var en helt förtrollande aftonstund. Och där satt jag förkrossad som en slokörad hund. Och sa: jada. Fasaden som ni visar upp, den är inte speciellt övertygande. Och jag hoppas och tror att det bakom er till synes så lättsinniga leven och lite tramsiga sjungande ändå döljer sig en kärna av allvar och eftertänksamhet och kanske lite vemod. Nej, det kan jag säga, pastor, att det finns nog rakt inte. En värre ytlighet får man skåda efter. Men jag förstår precis hur pastor menar. Jag tror faktiskt att pastorn och jag har en del gemensamt. Jag kanske ser glad ut, men innerst inne är jag egentligen väldigt ledsen. Hör här bara.
in grief and sorrow through his day. I am a man of constant sorrow. I see trouble all my days. I bid farewell to old Kentucky, the place where I was born and raised, the place where he was born and raised. No pleasure here on earth I find. For in this world I'm bound to ramble. I have no friends to help me now. He has no friends to help him now. Few horses gone to me, and I've been in trouble. No place to be here on earth I find. But in this world I'm bound to ramble. I have no friends to help me now. He has no friends to help me now. You can bury me here in some deep valley. Ni får sjunga en vaggvisa, det är bara att ställa upp er. Flitigt bi med honung har vänt hemifrån sin färd. Så kan du bli. Sitter nu om lönn i vid din huvudgärd. Så kan du bli. Över bergen stiger runda honung så. Fågel mor i mot har sagt god natt och fågel var. Stjärnor åt dig nicka, minka duck i flicka. Så du lilla så. Dröm så djupt alla. Dröm så djupt en duck i lös här du har en namn. Pappa i den mörka skogen rider på sin häst. Så kan du bli.
lilla får sin frukost när hon vaken blir härnäst. Sov ett och bakom dörren står en liten tomte tyst på vakt. Han dig nyper om du inte sover, har han sagt. Dej på ögat lända, spår min svarta jänta. Så du lilla så. Dröm så djupt alla. Dröm så djupt jag tuckit lös här var en hamn. Dröm så djupt alla. Tryggt och varmt du via vår i din morfars famn. Så här från Costa del Sol. Jag tänkte att vi skulle fira vår återförening. Inga godsaker mellan måltiderna om jag får be. Här håller vi på måltiderna. Det räcker väl att ni är feta. Ska ni bli gamla? Ska ni bli feta? Ni är så gamla. Snälla syster. Ja. Det är ändå bara mums mums. Vi är på rymden från himlen, för vi är volym i kostymen. Vi är på rymden från himlen, för vi är volym i vår kostym. Låt andra väga som mäta, vi vill förväga så äta. Så vi säger banta i mera, vi säger banta. Chega banda e mira, dice el banda e mira. Don Belier Kumpling for Mises, dice Belier Rumsdick med Rikrex. Mot sunda slimmar kampanjen, har vi champagne till lasagnen. Och bränner fett på humöret, vi känner rätt upp i smör. Det är väl klart man vill testa var det likar kalori. Att tvinga midjan att smalna, får levnadsglädjen att falna. Så vi säger banta i mera, vi säger banta i mera. Doing siga banta i mera.
förstår, men tycker jag att det är konstigt att Ylva kan alla fram sånger här och vara med och sjunga de som ingen annan har varit med fram. Det kan jag trösta med att det tycker vi också är lite konstigt faktiskt. Men jag tror att det kanske kan likna det med, vi på tv för många år sedan nu, någon brittisk serie där de olika rollkaraktärerna plötsligt stannade upp i handlingen och så sjöng de en sång tillsammans så att de inte kände varandra. Och sen fortsatte allting efter sången, så var ingenting här än. Undrar om det inte är det detta är alltså. Åtminstone försöker vi förstå det på det sättet. Jag skulle sagt det i början egentligen när jag hade inte rätt på så mycket annat. Vad skulle säga då? Jag vet inte om jag gör lite avbrott där. Har ni några frågor annars? Hänger ni med i handen? Det är roligt. Hörrni, visst har ni det bra här hos syster Ylva som tar hand om er så väl. Ja, nu tror jag kanske inte att patienten här känner mig så väl. Det var nämligen så att innan jag kom in på sjuksköterskolan så sysslade jag med någonting helt annat. Så kan det ha varit, Ylva. Ja, har pastorn hört talas om Betty Kvist? Betty Kvist! Betty Kvist! Akta dig för Betty Kvist, om dansorkester råkar spela kvist. Dyre broder, ta din chans och ta beteckning någon annanstans. Jag vill inte kallas feg, men hon gav mig så jag ulalala. Akta dig för Betty Kvist, om dansorkester råkar spela Betty var en liten tröst som om sin far är rik och släppas löst. Gyllne lockar ögonblå, inte näsan mest på fräcka blå. Gubben tjänar nu på tur, ulalala. Betty var en liten tröst som om sin far är rik och släppas löst. Lokalerna i stan har aldrig sett en sådan tyst och van. De fick stänga stup igen och bygga om och lägga ny parkett. Vilken rygg och vilken röst, vilka ben och vilka lokalerna i stan har aldrig sett en sådan tyst och van. När hon vinkar på sin ännu är fåken fast och lika sov och såg om Betty Kvist. Och lika sov och såg om Betty Kvist. Och lika sov och såg om Betty Kvist. Betty Kvist. Sjunga en sång till Ylva, förklara precis hur pastorn är. Du min kära vän, vill jag förklara mig hur det jag känner inför dig. Jag känner för dig. Jag har gått och tronat och polarna med honat. Jag är så rik och ganska dyr.
rundla dina bröst. Och låt knådas in och rött och bra i ditt hår. Och rötta ditt hår. Petas in i örat, om jag finge örat. Tvätta ur en massa fula ord. Detta är min dröm och dig, men jag är fri. Så jag får väl älska dig i smyg. Den allra högsta formen av kärlek, den hittar vi inte bland människor. Utan jag tror att vi får rikta blicken åt ett annat håll. Ni förstår säkert vad jag menar. För att hitta den fullständigt kravlösa kärleken. Ja, jag är inte riktigt säker, pastor, men jag tror jag förstår vad han menar. Jag är nog ganska lika pastorn och jag ändå. Dum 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 dum. Vad du menar egentligen. Och kravlös kärlek. Va? Vad är det? Vi är väl karar fortfarande. Även om vi är väldigt gamla. Och ska dö snart. Det är väl bara att hålla på som vanligt. Ja, det är typiskt karar. Kravlös kärlek. Pyssan, det kan du leta efter. Det är i säng med nu allihopa. Ja, du också. Och någon middag vill inte tala om. Äckliga gamla gubbar. Sa du ingen middag? Ja. Sa du äckliga gamla gubbar? Just det. Nej. Nu. Dam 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 dam. Far min han har lärt mig allt om vad kvinnan vill. Hur man gör för att få tanten att vara tyst och still. Om hon inte först på dam. Och passa om och ha jävligt vacker kropp. Annars går
som en exemplarisk man. I förra veckan hon försvann. Kärringar ska hållas kort. Min livsledsagarinna i lust och nöd, min egen lilla kvinna och ljuva kärleksglöd. Ack älskling, hör min kärleksdrill, kom hem igen, jag vill, jag vill. Så ska du få en omgång till. Kärringar ska hållas. Försök ändå visa lite värdighet så här i livets slutskede. Försök att hitta ett sätt att njuta av livet den lilla korta tid vi har kvar. Ja, jag tycker faktiskt inte vi har det så dumt här. Även om det ska bli spännande att dö, så är det inte så dumt att vara gammal. Nej, det är inte så dumt faktiskt. Så här ålderns höst kan en gammal man få tröst. Kan det finnas något att leva för? Man kan inte dölja flinten, men nu har jag hittat flinten som gör att livet leker tills vidare. För känns allting liksom nytt. Och sjukhusmaten blir ett äventyr. Vi shoppar allt vi kan. Han är vår gode man. Vi glömmer att champagne är för dyrt. Det är inte dumt att vara dement. Man håller takten lätt som inkontinent. Man pratar politik, bekymrar sig för krig och svält och hat. Men inte vi fram, vi skiter i sådan. Och sänker ljudet i vår apparat. Det är inte dumt att vara dement. Ifrån min permobil vi charmar med ett smil, med tänder som vi lånar av varann. Det är inte dumt att vara dement. Man håller takten lätt som inkontinent. Kroppen har jag till.
på glänt. Kan inte du sakna serietidande? Jo, det är klart jag kan, Sture. Men du får ju inte ge upp nu. Vi är ju snart framme. Framme? Vi vet ju inte vart vi ska. Här är porten. Inferno. Men ser man på ytterligare några vilsekomna själar? Och pastorn. Är pastorn här? Ja, pastor får du gärna kalla mig. Och det gläder mig att du känner igen en gudsman när du ser den. Men jag kan inte påminna mig att vi har haft den äran tidigare. Vaken till vilsekomna människor. Hörrni, lyssna nu noga här och välj sedan rätt väg. Vägen till pärleporten är lång och smal. Men jag kan lova er att när ni väl kommer dit kommer ni inte att ångra er. Vägen till inferno däremot är kort och bred. Och där är ni innan ni vet ordet av. Och dit är inte svårt att hitta. Skulle ni ändå få problem, för bara skyltar mot Norrköping. Ja, det är allt. Det var det avgör saken. Men Ulf, var har du varit? Nej, jag kanske gick fel. Jag kan hälsa Frasse Lundgren förresten. Är det inte syster Ylva? Jag heter Ulf. Du skrämmer mig med en gudsman som ni inte känner igen en man när man ser den. Hur som helst så är det trevligt med besök från grannsamhället Inferno. Det händer ju inte så ofta. Och goda grannkontakter är ju viktigt, eller hur? Flyttar bankan, samsas med sina grannar. Ja, grannar ska vara sams. Det är inte fint med grannar som man kan vara sams med. Det är inte fint
Mata se och äta hea Macarena. Ja, vi har ju snackat om det lite. Men jag vet inte, vi är inte riktigt beredda på att slå till på stört så här. Vi behöver nog veta lite mer om det här konceptet. Är det hel- eller halvpension? Eller är det lägenhetshotell som man får koka pasta själv? Eller sakta i backarna nu. Vi har det mesta som tillval förstås, men det är bara det att det är vi som gör valen för er och ingenting annat. Och vad vi väljer sen för er, det beror på er tidigare vandel och moraluppfattning. Ja, är det bara moral saken gäller, då är det nog inga problem. Lyssna här ska du få höra. Hur kul är det? Man ska leva för varandra och ta vara på den tid man har. Man ska leva för varandra, för en dag finns bara minnen kvar. Gamla fina låtar, gammaldags musik sjunger vi för alla som stunden sorgen söker glömma. Är det skönt att vaken gå drömma, glömma att lyckan flygit har sin kurs och att hon ej fick min röda ros. Gamla fina låtar, gamla dags musik sjunger vi för alla som vill höra våran sång. Rapporter här som vittnar om stor framgång visserligen, men också om en hel del divalater. Ja, framgång kanske, men inte som du tror. Nej, och vem bryr sig? Ryktbarhetsskandan är eftertraktad.
Sätt att resonera skrämmer mig. All synd måste vi givetvis försöka undvika. Men ingen är ju felfri. Nej, alltså jag kände en familj en gång som hade en ganska jobbig dotter faktiskt. Är det okej att man är som hon? Ja, hur var hon då? Jag sjunger om en liten tös, sjunger tick-tick-tick-tick-tick-tick. Jag sjunger om en liten tös som aldrig borde ha släppslös, för hon var minsann skrupellös när det gäller familjen sin. Ding, ja, sin, ding, när det gäller familjen sin. Hon var besatt av en demon, sjunger tick-tick-tick-tick-tick-tick. Hon var besatt av en demon och vänkte var sin nerio, så vattnet man tog därifrån fick man spetsa med massor av gin. Ding, ja, gin, ding, fick man spetsa med massor av gin. Mamma gav hon gift min sann, sjung rikti-rikti-ding. Sin mamma gav hon gift min sann, i soppan la hon lite grann, och mamma nog med sken i hand. Och en avsked är sin min, min, ja min, min, och en avsked är sin min. Hon tände på sin systers hår, sjung rikti-rikti-ding. Hon tände på sin systers hår, när lågorna till taket når, och dansar runt sin systers spår, spelande violin. Till slut så blev det polis för han. Hon erkände allt hon lastats för. Hon kunde inte ljuga för. Hon visste att ljuga är synd i din, är synd i din. Hon visste att ljuga är synd. Yeah.
sen på mitt kontor så får jag prata lite grann med er. Det här kan bli långvarigt, tror jag. Ställ nu alla frågor ni har så ska jag försöka besvara. Stopp. Sakta i backarna. En i taget, förstås. Finns det frestelser? Frestelser? Vad är det? Då man tar potatis så är det en skillnad. Och hänga på i atomismar, grädde och sen in i ugn 105-200 grader i cirka 45-50 minuter. Det är jättegott! Ja, här i himlen brukar vi leva av kärlek, Alena. Pucko, han menar sådana frestelser. Finns det ännu fler? Ja, en frestelse är som en liten djävul som viskar saker i ditt öra. Sånt som du knappt ens vågar tänka själv. En liten djävul som viskar i mitt öra. Jag skulle inte köpa tidningen, det skulle bara ta en kvart. När jag kom hem ett halvtimme senare, så får du undra vart jag varit. Jag tror det började vid porten, att jag träffade en vän. Varken gammal eller särskilt god, men han föreslog en sväng. Så visar jag att han är så. Sin är tillsammans, satte bak och halsa rent. En liten jävel i mitt öra sa, nu är det nog för sent. Spännande på sommaren. Vi hamnar ner i centrum, det var någon slags premiär. Det är välkomstdrink och puss på kinden, nästan alla var nog där. Fram så där vid fyra tiden, när man borde ha lagt ner. Så i öra, det var dags för något mer. Och sommaren var ju och vacker och jag var lika grann. Och tjejerna bredvid mig verkar tänka likadant. De sa till mig de skulle bada, jag sa jag borde gå. En liten jävel i mitt öra sa, nu får du passa på. Som varit ute sedan fem. Jag sa till jävel i mitt öra. Jag fick ändå en tidning med mig. Viskar då i björat. Kan han viska om andra saker också? Ja, det kan han. Han kan nästan viska om allting. Om allting? Ja, men framförallt så viskar han ju om kvinnor. Om kvinnor? Ja, det motsatta könet. Det finns ett motsatt kön också. Men i himlen är alla änglar karlar. Alla änglar karlar! Tycker du det? Ja. Det finns ju alltså ett motsatt kön, och det använder man framför allt till att gifta sig med. Men det är klart, då ska man inte göra som vi och gifta sig med en vacker fru. Nej, se till istället att hon är ful som stryk. Och hur kul är det? Tum, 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 tum
kan bli när man inte tänker rätt i sitt liv. Om ni visslar och lär jag, då lär det gå bra. Och ni gör inte samma misstag som jag. Det gäller rätt och stäck att tänka sig för. Så är du lycklig fram tills du dör. Så tänk nu efter hur dagen är. Hon som du tänkt att gifta dig med. Ja, pass på noga, tänk efter här innan du själv blir ohjälpligt kär. Själv valde jag en kvinna skön som en dag. Pinn och fick någon din med stora behag. Vi stod där i kyrkan, då var jag en flört. Mitt under vigseln, hon prästen förföll. Prästen av festen, den lediga dag. Hon tog min pappa och de försvann. Så tänk du efter hur dag hon är. Hon som du tänkt att gifta dig med. Detta visar ganska tydligt hur det går när man tar en kvinna på grund av något hopp. Större sig och planer, tänk efter nu. Tänk på hur du ser vad som ska bli din fru. Vill du ha äktenskapet helt utan strul? Ta dig en fru som är lite ful. Det gör väl ingenting, spelar ingen roll. Hon kan vara fet och ful som ett troll. En fulare fru är foglig och snäll. Så får du behålla helt för dig själv. Så tänk nu noga på vem som är bäst. Att dra in dig till närmaste präst. Ja, tänk nu noga vem som är bäst. Att dra in dig till närmaste präst. Visst vet du väl att kärleken den är blind. Så hon kan vara skälig, kvinnig och trin. Du slipper alla svartsjukans kvar. Ja, du lever så lugnt med en fulare fru. Bara med dig har hon kuddra fru. Vill du simma lycklig i livet sen? Ta dig en fru lika fult som du själv. Alltså själva sen svåra det är här. Det är att den som är vacker är något till besvär. Hon kan bli en skarinna med din fru. Nej, ta dig en kvinna. Himlen, där står vi över kötskra. Det behöver inget motsatt kön. Låter inte frestande. Ja, jag vet inte. Vad tycker ni andra? Jag tycker himlen behöver se över sitt koncept. Det här med jämlikhet, att alla ska vara lika. Det är ute nu. Det är 70-talsdröm. Jag menar, inte ens 40-talisterna tror på det längre. 70-talsdröm? 40-talister? Yes! Nu är det back to nature som gäller. All the birds in the blue, they don't know what to do. Ever since you said goodbye to me. And the flowers in the gloom have just refused to bloom. Cause we all want you back, you see. So don't waste any time.
come back and change your mind, and everything will work out naturally. You know that life is a struggle, and only the strong will survive. So it's up to me and you to do what we gotta do to keep our love alive. Our love alive. So don't waste any time, come back and change your mind. We'll be singing harmonies with the person he's. If only you be mine, things will work out fine. Naturally. Yeah. Whoa. Men vänta lite grann här nu, hörni. Jag tror att ni måste tänka över det här i lugn och ro lite grann, och kanske jag också. Gå ut och sätt er i väntrummet ett tag här och fundera över ett beslut. Och sen kommer ni tillbaka här när ni har bestämt hur ni vill göra. Ska vi säga det? Ja, gå ni iväg. Det är inte alldeles lätt att hitta på ett bra slut på sådana här konserter. Olika lösningar. Först tänkte vi att vi kanske skulle låta fram komma till himlen verkligen, att vi kanske kunde sänka ner någon liten planka och så från bakom kulissen här och sen hissa upp dem då samtidigt som de sjöng en himmelsk sång. Men det vore inte riktigt franskt, tycker vi. Lite mesigt på något sätt. Och då tänkte vi att vi kanske skulle låta dem komma till helvetet istället. Men det vore på något sätt för förutsägbart det också. På något sätt, så då återstår det egentligen bara ett alternativ, och det är att låta dem vara kvar i jordelivet. Och det är ju, låter kanske inte så roligt, det händer egentligen. Men jag tycker ändå att vi fick till det rätt bra där med repliker och sådär faktiskt. Jag har bara ett litet exempel på manus här. Det här är manus alltså som har legat på det bordet där. Ni kanske trodde att det var jag som byråkrat satt och använde mina viktiga papper, men det har varit manus i det. När de har haft sina sånger och haft sina repliker har jag kunnat sitta och läsa på här. Och sen när de inte har sagt det helt utan till och trodde ni. Men jag har ju precis läst på det hela. Man får nästan göra så. Att jag har så oerhört mycket att säga som konferenserare. Det går ju inte att lära sig allt det utan. Det är en annan sak för sångarna. För det kommer någon av sig så är det alltid någon annan som kan fortsätta. Men de fick ju till det så här roligt tycker jag. När de kom tillbaka här nu då efter att ha varit ute och beslutat för vad man ska göra, så säger Martin då: ja, det var ju inte så lätt att komma överens. Jag och några till tyckte ett och de andra ett annat. Men så kom jag att tänka på vad min gamle far så storsint brukade säga när vi hade det knapert där hemma. Han sa: hellre äter jag själv än ser mina barn svälta. Och sen fortsätter han då liksom i samma anda och säger på samma sätt då ungefär. Och på samma sätt säger jag nu, säger Martin: hellre lever jag själv än ser mina vänner dö. Och då säger jag lite besviket så där inne, det är så. Jaha, så då skiljs alltså våra vägar här. Och då säger Nikolas: ja, men att skiljas är i alla fall att dö en smula. Och normalt sett så är det ju ganska tråkigt att säga det, att skiljas är att dö en smula. Men i och med att man betonar en smula, därför är det, sägs det lite uppmuntrande. Till mig som är Sankte Per. Har du framgått att jag är Sankte Per? Ja, ja. Så att jag blir lite glad det att de dör i alla fall en liten smula. För jag, som jag säger nästa replik då: jo, det är klart, men jag hade helst att se er stendöda. För då hade jag kunnat få vara tillsammans med dem hela tiden. Och så att försöka uppmuntra mig lite grann. Så det är liksom, det händer saker på många plan samtidigt. Och så säger jag då till slut lite surt då: men då åker ni hem och sjunger era gamla sång. Tröttnar ni aldrig på dem? Och du säger framåt, direkt klipper de till och säger lite dumfånigt då: nej! Och då säger jag: jaha, då var alltså sagan all. Och det passar rätt bra som slutreplik då, för att det har liksom varit en saga kan man ju säga hela den här konserten. Och samtidigt heter sista biten i konserten, den heter Sagan om fram. Och det är egentligen ingenting annat än en uppräkning av alla gamla sånger som de någon gång har sjungit va. Så att på så sätt så knyts det ihop ordentligt här på slutet. Läste jag lite väl mycket här kanske.
Vad har ni nu beslutat er för? Ja, det var inte så lätt att komma överens. Jag och någon här tyckte ett och de andra tyckte något annat. Men då kom jag att tänka på vad min gamle far hade det knapet. Hellre äter jag själv än ser mina barn svälta. Och lika så säger jag nu, hellre lever jag själv än ser mina vänner dö. Så då skiljs alltså våra vägar här. Ja. Att skilja sig ändå och dö en smula. Dö en smula. Att skilja sig ändå och dö en smula. Jag hade helst velat se er stendöda. Men, och ni hem och sjunger era gamla sånger. Tröttnar ni aldrig på dem? Nej. Så då är alltså sagan all. Någon gång på 70-talet hände något jättegalet. Alla var vi ganska unga. Dit och stora klivet ville bygga kollektivet. Åtta grabbar ville gärna sjunga. Gissa vad som hände sedan resultatet. Vet ni redan inte konstigt att vi kände oss så coola. Överflödare i livet och vi hade rätta drivet. Konkurrerade med sjunga samma gamla sånger. Vi har blivit lata, måste sluta upp och tjata. Ni har hört dem många hundra gånger. Men ni repar ju för sällan och vi hamnar lätt i fällan. När publiken vill se Sture dansa tango. Vi vill aldrig mer förnya, vi vill bara det kör vi. För de mår ju allesammans till med mango. Det är härligt och ni slipper inte la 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 la
finna. Man dansar på lång distans. Chikrang, krang, chikrang, krang. Jag vill ha det som det varit din, som det var förut. Diskotek och tjejk, fyra var få. Så jag tar en stadig tag om kvinna och bockar och skrapar med två. Jag har ett klister på bröstet i kväll, Kristin. Och nu vill jag dansa med dig. Det klister som kan lösas med kemisk bensin. Och flaskan tar jag hemma hos mig. Klistret på sin fett i vårt bevagen. Och var gång med stunken spelar upp. Jag lämnar mot fram från hals till magen. Dansar vi kropp mot kropp. Och den sista dansen har förklingat. Frågar jag er alltid vackra dam. Inte gör ni väl någonting att. Jag skjutsar er hem på min ram. Jag har ett klister. Kemiskt bensin. Och den flaskan tar jag hemma hos mig. Ja, så ska bilderna rimma på en tjej. Oh, black, black goes on.
Oh, my God.